Vi har kemi. Kristin skrev vad ska jag göra för att få tillbaka saltet från vatten. Vi använder en tratt som vi silade vattnet i. En bägare som vi blandar salt och vatten med. Vi använder en ekoll till att ha det silade vattnet i. Och till sist använder en sked för att röra runt med. Vi blandar varmt vatten och salt och sen skulle vi få tillbaka saltet. Vi hade tre hypoteser som vi skulle testa. Vi skulle sila vattnet med en kaffefilter. Det gick inte bra, saltet var fortfarande kvar i vattnet. Hypotes 2. Vi förångade vattnet så försökte få tillbaka saltet och det gick. Test 3. Vi ska lätta vattnet av synstren i en vecka och se om vattnet svinner och det ser ut som hypotes 2. Sammanfattning. Vi blandade salt och vatten och rör runt och skulle sen försöka sila vattnet. Det gick ej bra. Sen skulle vi avdunsta vattnet och det gick lyckat. Vi lät det stå en vecka. Efter det testade vi att koka bort vattnet och sen saltet tog kvar. Det gick också. Där brände vi vattnet, brände bort vattnet med. Av Kalle 5a.